Kristoffer Birkedal, du satte just en pärla kryssribba in mot MEC här. Hur kändes det då? Ja, det känns bra. Ja. De rullar på bra, men vi kontrar och... Det är ganska effektiva. Mer... Ja, absolut. Ja. Det känns lite mer målfarliga kanske. Ja. Men tror du det håller hela vägen ut nu? Det är ganska många avbytare idag. Ja, ja, men det tror jag. Idag har vi orken så. Ja. Det är en halvlek kvar, det blir kul. Ja, härligt. Ja.